Det var kapitel 1. Det verkar som att det inte var så väldigt mycket, men jag ska ändå ta mig tid och gå igenom det kapitlet, för det är viktigt, har det visat sig efter de här överprövningarna. För det första, se till att allt material finns med. Och det fanns ju en lista med att pricka av efter. Det är viktigt att ni har koll på det i tid innan förtidsröstningen börjar. Jag vill också gärna att möblera i så god tid att det är klart till den tidpunkt förtidsröstningen börjar. Fick jag bestämma, nu får jag inte det, så skulle jag gärna se att det var klart dagen innan, så att det är klart att bara börja rösta första dagen det börjar. Som ni såg på filmen ska valskärmarna ställas upp så att väljaren kan gå bakom utan att någon ser hur han eller hon lägger i sina valsedlar, vilka de är. Alltså valhemligheten är viktig. Sen är det så att det har kommit upp en fråga i anledning av de här överklagarna som var i höstas. Och det är hur man, när man samnyttjar vallokalen med annan verksamhet, och det gör vi i mångt och mycket på förtidsröstningen. Det är väldigt mycket samnyttjande, för det är nästan huvudsakligen bibliotek. Vi har Knällelen och så har vi Norrby och Hästlamen. Det är av vikt att man avskiljer så att man det framgår tydligt för både väljare och andra vad som är röstningslokal och vad som är annan verksamhet. Och det här har blivit tydligare efter de här överprövningarna och efter den efterkommande debatten. Det finns en promemoria från valprövningsnämnden också. Så att ni använder skärmar eller liknande så att det framgår tydligt att man går in i det som är röstningslokal. Och det viktiga är egentligen kanske inte riktigt bara hur det ser ut, utan att väljarna på ett ostört sätt utan påverkan från agitation eller från annat kan göra sitt egna val. Det är det som är ledstjärnan. Man ska alltså inte vara påverkad av annan, man ska inte vara iakttagen av annan eller tycka kännas svårt att göra sitt egna fria val. Man ska få den lugn och ro man behöver. Så det är av vikt. Skulle det vara ett bekymmer någonstans, så det skulle jag rekommendera att ni tittar på redan med en gång. Hör av er till oss så får vi försöka komma ut och så får vi gemensamma krafter försöka lösa det. För det här är viktigt. Så att det är att ni ser till att ni får en röstningslokal som är avskild från resten av verksamheten. Det som var mycket diskussioner kring i promemoria från valprövningsnämnden, det var centralen i Stockholm. Visst har ni mycket verksamhet i biblioteken, det vet jag, men riktigt så mycket folk som springer där som det är på centralen i Stockholm, det har ni väl inte. Så riktigt de bekymmerna är det inte. Det var ett köpcentra i Örebro där man tyckte sig inte kunna på ett helt fritt sätt kunna ta vilja. Och det var rätt mycket ljud och väsen och politisk agitation i närheten. Det är inte aktuellt på biblioteken direkt. Men däremot på torget. Men där har vi en stuga. När ni har gjort det här så ska ni därtill ha ett bord så ni själv kan sitta vid och ta emot rösterna. Ungefär som ni såg på filmen. Ni får med er idag en valbox som är möjlig och ska förseglas under förtidsröstningstiden är öppet. Ni måste ha tillsyn över den här boxen hela tiden. Ni får alltså inte lämna den utan tillsyn så att den kan komma bort eller någon kan stoppa in något obehörigt. Utan ni måste ha tillsyn över hela tiden. Ni ska affischera och informera väljarna så att de hittar rätt, så de ser att det här det är förtidsröstning. Det är inte alldeles självklart att det är det, bara för att det är bibliotek eller för att det är ett medborgarkontor eller liknande. Så att det ska framgå tydligt. Det framgår visserligen på nätet, det står i dagens tidning, när någon som såg det. Så att det annonseras på annat sätt också, men att man väl kommer dit kan man hitta det enkelt. Sen ska det finnas ett bord med plats för två valsedelställ. Som ni såg på filmen här också. Och ni ska ha möjlighet att skriva ut dubblettröstkort till de väljarna som önskar det. Och det räcker med att ni testar redan när ni kommer härifrån idag att det funkar. För det var strul med några ställen förra hösten. Och det var egentligen inte ni som strulade, utan det var tekniken som var emot oss. Och ta då kontakt med IT-tekniker på respektive förvaltning så att de ser till att det funkar. Och gör det i tid, för det kan vara bökigt ibland. Och fråga mig inte hur man gör, för det kan inte jag. Och extra obs för att ett erhållet certifikat måste laddas ner på varje dators hårddisk som ska användas.
Så även om ni har fått det, ni har gjort det på en dator där ni sitter och jobbar i vanliga fall, ni ska sitta på en annan under valet, så måste certifikatet laddas ner även på den andra hårddisken. För det är den datorn som man använder för att skriva ut och ta fram dubbletterskort. Där måste certifikatet finnas. Mm. Det var de kommentarerna. Var det något konstigt annars med det här?